Det är absolut roligaste tävlingen. Sveriges enda tävling. Oh, vad får vi? Sjötunga Valenska! Oh, yeah! Det här är kul. Det är roligt hela tiden. Och vi spelar, vi är så här på tåget då hela tiden. När vi inte är i studion eller på stan eller någon annanstans då. Så är vi här. Men det här kallar de pendeltåg, men jag tycker att pågatåg är ett mycket trevligare namn. Det ska vi åka med på, förresten går det fortfarande? Jo, men nu vet jag va. Så att det hela tiden är som en jävla gummiband här i midjan va. Och så upp igen va. Idéer liksom. Yes. Berätta vad du gör det här. Nej, jag sitter bara här nu och väntar på att jag ska få gå hem. Men de säger att du behöver inte gå hem för du kan gå och vara med och titta på oss andra. Hur duktiga är vi, för att vi har varit med och tittat på dig när du har tabbat dig, säger de. Jaha, säger jag vet inte om jag får gå hem nu eller vad jag får. Så där sitter jag här och försöker liksom smila över det. Så jag kan säga okej, ha det och sticka sen så där utan att de märker det. Egentligen kan man väl säga att det är ett slags dansprogram är det väl egentligen? Ja, det är ett sorts... Är det en sån galghumor kan man säga? Lyckliga gata du drar och det vore sång för tidigt. Jag har en ny fru. Det är min gamla. Hon blev så gammal så jag fick cellulit. Varsågoda. Det var så långt. Det var så långt. I TV1. Det är som TV1000 fast utan nollor. Har du någonting att tillägga då? Det är någonting vi inte har fått med. Nej, jag vill inte uttala.